Under tiden har stämningen på Åsas fest förändrats rätt rejält. Det blev annorlunda när Isabel började prata om pressfotograferingen och dra upp det liksom, så kände jag att stämningen började liksom brytas ned. Jag tycker bara så här, varför ska man bråka? Det är väl bara att vara ärlig och säga så här, jag tycker inte att du sa rätt och så vidare. Jag förstår inte varför man ska bråka. Man behöver inte vara jätteelak. Min fråga till dig är så, har du verkligen blivit provocerad till att skicka porrbilder till mig? Ja, men gud. Det är sådana grejer som har gjort att det har varit omöjligt att vara vän med dig. När jag bjöd in dig till min frulunch, då var inte du med den här. Då var det bråk och stök i mitt hem och då kände jag bara så här, men oh my god, måste vi verkligen bråka igen? Och sen så var jag ute och körde med min kompis och sen hamnade vi hemma hos dig. Och då ville du att, eftersom jag hittade din katt, så ville du att jag skulle komma in. Och då sa jag, kan vi reda ut vad hade du emot mitt botox och mina läppar? Och sen så slängde du dörren i mitt ansikte och då kände jag bara så här, nej, men nu ska hon få ett bus. Och det var mitt lilla bus. Det var menat som en humorgrej. Att man får en porrbild som är grotesk, som är så hemsk som man inte ens kan visa det på tv, skickad till sig, att det ska vara ett bus. Då, nej, det köper jag verkligen inte. Jag tycker inte att det är entertainment att visa en bild där en porrstjärna... Det kanske var så här, Gunilla Persson, att du kan tänka efter, wow! Varför fick jag en sån här bild? Det var lite skojigt för att jag slängde dörren i ansiktet på så här. Hon kan ju fortfarande inte släppa det här med porrbilden med Puma. Och herregud, och jag, var det verkligen så att du försökte göra det här och det ena med det tredje? Ja, det var ett bus från min sida. Kanske inte din sår och bus, men saker då. Du är väl ändå vuxen, eller? Du tycker inte att du har pratat illa om mig. Du tycker inte att du har... Nej, jag har sagt ärligt att jag tycker att... Du är en söt tjej och jag tyckte att du gjorde för mycket med botox och liposuction och allting som finns. Liposuction? Ja, att göra läppar större och göra om ditt ansikte. Det var det enda jag sa. Jag menar inget illa med det. Men tycker inte du att det... Inte ens om att du har sagt det här. Menar du på allvar att du har sagt det här? Jag tyckte att du var vackrare naturligt. Liksom. Det var det jag sa. Men det är ju faktiskt mobbing. Nej, det tycker jag inte att det är. Jag tror att Åsa skulle vara vackrare, snyggare, utan dessa ingrepp. Det är min åsikt och det är inte mobbing. Vi behöver inte tjafsa, det är det enda vi säger, fast det är ändå alltid... Men du har sagt, men du får säga väldigt mycket, men ingen får säga något till barn. Jag har bara sagt att jag är emot botox, så jag tycker hennes läppar är för stora. Det är väl inte no big deal. Men det är ganska lite min mobbing. Mitt barn. Hon har gått på att jag blev polisanmäld för att jag tog emot barnbidrag. Men varför sa jag det här, Gunilla? För att du sa till mig först att jag var inte smart. Nej. Vad jag representerar för folk som är intelligenta, som Maria, som du tror jag. Jag vet inte som du. Nej. För du kommer inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg. Att du har hudcancer. Vad ger dig rätten att prata om sådana saker? Nej, om inte någon får prata med Rika och pappa. Vad är det som gör att du säger att du får prata om det? För nu... Nej, men hon sa att jag har hudcancer. Jag kan inte sitta i solen! Jag kan inte sitta i solen! Men det stämmer ju. Men vad har det med dig att göra? Jag ställde mig upp och du fick ta min plats. Det håller jag med om. Det håller jag med om. Och det sa jag. Så jag tackade var dig. Bara men Gunilla, snäll mot jag tackade dig hela tiden. Jag tackade dig för det. Dig. Jo, det gjorde du. För du sa... Så att Maria är smart och inte Isabel, men inte Åsa, det vet jag inte, sa jag du. Jag tror inte att det var så. Jo, men det var så. Det kan jag veta, för jag men var det där. Var faktiskt, och jag tog faktiskt illa i, för jag var då fyra år senare så sitter vi i samma Isabel, situation. Att Isabel, finnas. Alltså, helt seriöst. Har du inte kommit längre i ditt liv än att du kommer in på en fest? Du är alltså, så jädra hatad i Sverige. Ja, gud, så folk liksom... Ja, men, nu mobbar du ju lika mycket. Nu får du väl sluta säga elaka... Va? Hon är hatad i Sverige. Ja, men Gunilla, du kan inte sitta här och säga att de mobbar dig och sen gör du samma sak tillbaka. Sluta! Va? Men vadå hatad i Sverige? Jag behöver inte gå in på alla människor som känner dig. Som känner jag hatad i Sverige? Ja, det fattar jag inte. Om mina barn? Allting. Jag vet allt. Vad har du att säga om mina barn? Ingenting. Absolut inte. Inte mer vad Åsa har att säga om mitt barn. Vad har jag med den diskussionen att göra? Och slut. Och vad har du med mina barn att göra? Inget. Nej, men tydligt. Du sa ju det. Men vänta, stopp. Jag vill bara veta. Vad har jag sagt om ditt barn? Vad
har jag sagt om Erika? Vad har jag sagt? Jag tycker att vi ska göra så här. Nej, nu. Men jag vill bara veta att du säger det. Jag vill inte prata om det. Nej, så men därför du, så kommer vi in på väldigt djupa vatten. Jag har inte sagt någonting om din Gunilla, om Erika. Du ska kanske ta och tänka till lite innan du pratar. Det är lite underligt faktiskt, måste jag säga. Varför valde du att komma hit överhuvudtaget? Men, när det enda du gör är bara att kasta ut skit över alla människor runt omkring dig. Du är som ett fucking train wreck. Där sjönk hon genom botten och ner till helvetet där hon själv tycker att hon inte tillhör. Hej då, ses sen. Det där var elakt, det där var inte okej. Okay. Take your shit and get fuck out. Okay. Nu är det nog. Okej. Okay. This is crazy. Totally crazy. I wish I spoke Swedish so I could understand. This is so crazy. I've never been to a dog party like this before. Are you okay? I'm glad that you're asking me that. I don't understand anything. No, no. But you could see the expressions of the face, that it came from a very satanic place. Oh, I had no idea. I can't tell anything. Oh, I think you can. Otherwise, you wouldn't ask me if I was okay. I don't think you're as dumb as you pretend to be. Ut! På riktigt. Det där var sårbart. Till och med för mig, och jag är ganska tough skin. Det var inte okej. Hej då. Jag tror att Åsa är en labil person. Jag tror att hon kan finnas skäl till varför hennes man och hon inte är tillsammans längre som man och hustru. Därför att jag tror att hon är otroligt labil. Och det är det som gör att man undrar lite över intelligensnivån. Och så. Hjälp mig att... Nej, I gotta get my dog. För att ha please in the house. You're just pathetic. No, not pathetic, you're just jealous. Of what? The fatso? Like you? You look at those legs, you think I'm jealous? That was the funniest thing I heard in a long time. Jag skulle få gå utan hunden. Jag skulle alltså få gå utan hunden. I didn't think that Åsa associated with white trash. White trash? I'm sorry, really? Yeah, just look at that body. Is that something to be jealous of? Men gud, vänta här nu. Vad då, kallar du det här för mobbing eller? Det här är mobbing. Hon har verkligen gått över gränsen. Det här är inte okej. Okay. I heard you were an evil bitch and you just confirmed it. So okay. See you later, bye bye. Get out of our house. Bye bye. Så hon har verkligen trampat mig på tårna nu. Ingen kallar mina väninnor för white trash. I dare you to meet me again, säger jag bara. Nu är det nog. Ut! Okej. Det känns overkligt för mig att bli utkastad utan någon anledning. Jag hade ju igen inte gjort någonting. Det var på så låg nivå, bottenskrapnivå skulle jag vilja kalla det för. Let's eat some cake. Yeah.